Vi får ganska ofta de här påringningarna över att det finns misstänkta paket och då agerar vi naturligtvis på det med en gång. Droghandeln via nätet har på senare år blivit allt mer sofistikerad. Dolda sajter och kryptovalutor möjliggör så gott som anonyma överföringar av narkotika och pengar. Hur mycket droger som skickas med posten är oklart, men enligt polisen så är det inte alls ovanligt att det dyker upp misstänkta paket. Och det är ju också en sak som kan vara lite svårare för oss att jobba på just det att det är mera dolt. Man går och hämtar ut sitt paket och det är inte säkert att det är någon som upptäcker det i hela postkedjan så att säga. Vi hanterar ju mellan 7-8 miljoner brev per dygn och 500 000 paket. Och vår uppgift är att leverera försändelser från avsändare till mottagare och inte kontrollera dess innehåll. Så att, jag kan inte svara på hur många paket som innehåller narkotika. Kommer man att starta en utredning för att utreda postlagen och se vilken sekretess man ska ha, så skulle jag ju välkomna att vi får en än tydligare beskrivning i vad det är vi ska göra när vi ska kontakta myndighet om vi misstänker någonting brottsligt.